När jag kom med i juniorklasslaget för 2 år sedan så kändes det som en, liksom, att man kommit in och fått en fot in i branschen. Man lärde känna mycket folk, träffa mycket roliga människor. Och så börjar man lite mer tänka också. Så här. Man lär sig väldigt mycket av att tävla, för att man måste hela tiden analysera det man gör och varför man gör just det man gör och vad kan man göra bättre. Och då är det bra att man är ett lag också, att man är liksom 8 personer. Så lagar man upp varsin rätt så här, och så känner man så här, oh, men det där var skitbra därifrån och så det var bra därifrån. Och gjorde jag som inte var så bra, så plockar man ihop det. Och då fick man verkligen så här, varje träning tänka, vad ska vi göra bättre? För annars kommer du ingenstans liksom med det du gör. Du kommer inte kunna stå och laga samma mat hela tiden och tro att det hela tiden blir bättre. Liksom. Så du måste hela tiden tänka, hur ska vi ta det här snäppet längre? Liksom? Och vad är det som saknas i en rätt kanske? Samtidigt så är ju allting som man tänker på innan är ju ändå en väg fram till att det ska vara egentligen bara en tallrik där. Jag heter Thomas Sjögren, 23 år gammal. Jobbar på Swedish Taste i Göteborg. Uppvuxen i Umeå. Bott i Göteborg i 5 år. Jobbat som kock hela tiden. När man lagar mat i kök så känns det som att man måste... Det är svårt att tänka på samma sätt hela tiden, för då blir det egentligen ganska lika rätter som kommer fram. Man får ha ett tankesätt. Jag brukar ofta tänka liksom så här, vad passar bra ihop? Och så kanske man vill göra en rolig twist på det, att man kanske så här, ja, men nu ska jag göra en dessert. Ja, shit, jag åt en grym hallonlakritsglass. Liksom. Ja, vad kan vi göra då? Vi kan göra hallon. Kanske byta ut lakritsen mot någonting som smakar lakrits. Om man liksom bygger vidare och gör lite roligare istället för att bara göra en hallonlakritsdessert, så kanske man gör den med hallon, malt och fänkål, så blir det så här en annorlunda grej på en, med en ganska vanlig smak som man känner igen. Liksom. Alltså det mest belönande med matlagningen skulle jag säga är liksom att alla gästerna är sjukt viktiga. Inte bara för restaurangens ekonomi utan även för ens eget liksom, självförtroende. Att man liksom lagar mat för att det är kul, för att ge någon annan en njutning. Liksom. Och få liksom en klapp på axeln eller så här, ett tack av en gäst. Det gör ju väldigt mycket och det gör att man blir glad och man blir driven och man vill liksom göra det ännu bättre nästa gång. Ett svenskt mästerskap i professionell matlagning är ju jätteviktigt egentligen för att marknadsföra Sverige och marknadsföra liksom landet. Att du får få ut, och kanske man vinner hos kock då, att man kan gå, åka ut och berätta om vad finns i Sverige, vad är för råvaror. Vi har ju en väldigt bred, vi har ett väldigt avlångt land, så vi har ju ganska stora möjligheter med allt från fjälltoppar till de här skånska sockerbetorna, och det finns ju mycket att ta utav, och det är jätteviktigt att man visar det för omvärlden. Vad är svensk mat och varför är nordisk mat så hippt just nu? Liksom. Så det har ju varit sjukt ballt att vinna årets kock. Det vänder liksom på en dag. Det är klart det skulle betyda hur mycket som helst.